Ja, ich bin Oblig. Ich könnte bara jobba som stand-up-komiker. Jag kan vara bra för folk som tycker om att vara snygga. Till exempel den här nallebjörnen. Den behöver mig för att vara ful genom att visa att den är snygg. Om du är så snygg, kolla på mina glasögon. Sverige behöver inte en person som jag. Men oj, det är den norska flaggan. Sverige är till för tuffingar.